Triver du på Jesus, Ylva? Ja, far. Känner du Jesper? Ja. Hur känner du honom? Vi gick samma skola. Jag tog nyss på hans snopp. Va? Men om man lever i synd og vægrer at slæppe ind Jesus i sit liv, du kan man ikke reddes. Då står man ensom, og då kommer skuggerne. Fan, vilken sexy kropp du har. Beres kvart. Kan du suga av mig så pullar jag dig sen? Hur då? Ja, så suga min kuk. Okej. Nu måste du bestämma dig för att ta ut dämonerna av din kropp. Ondskaben växer i din kropp. Förstår du det? Förlåt.